Gudstjänst här i Pingstkyrkan Smålands Stenar. Vi har en ekumenisk gudstjänst här och vi kallar det konfagudstjänst för vi har en sådan helg nu. Så vi är tillsammans med Ekumeniakyrkan också. Och så har vi ett gäng härliga ungdomar som sjunger och spelar. Och det är Axel från vänster här och det är Hanna och det är Nathalie och det är Anton. Och sen sitter Emil med basen i den bakre raden och Robert spelar på sitt instrument. Och där i närheten finns också Ingemar Thelin som spelar orgeln. Och så är det Per som sköter så att ni ser någonting och Roland så att ni hör. Och så får vi lyssna till Leslie Rån som är pastor i Ekumeniakyrkan. Och temat för den här gudstjänsten det är livets bröd. Och jag tänker läsa bara några versar ifrån andra Moseboken. Det handlar om Israels barn när de blir befriade ifrån Egypten. Och sen är de ute i öknen. Och där saknar de både vatten och bröd. Men så säger Herren till Moses, jag ska låta det regna bröd från himlen åt er. Folket ska gå ut och samla så mycket de behöver för varje dag. Så ska jag pröva dem om de vill vandra efter min lag eller inte. Och så flyttar jag fram några versar. Och där står det, när daggen hade försvunnit, se då låg det på marken ute i öknen något fint som fjäll. Något fint som liknade rimfrost. Israels barn såg det och då de inte visste vad det var frågade de varandra, vad är det här? Mose sa till dem, detta är brödet som Herren har gett er att äta. Och ibland kallas det himlabrödet. Tänk att Gud försåg 2,5 miljon människor med bröd i 40 års tid. Där finns resurserna. Och vi ska samtala och lyssna om brödet i olika dess former idag. Tack Jesus att vi får mötas till gudstjänst. Tack för att du försåg den här stora skaran i öknen med bröd under den här långa tiden. Men Herre, vi behöver inte bara det fysiska brödet för vårt vardagliga liv utan vi behöver också det andliga brödet. Och tack att du är det brödet och det får vi ta till oss. I Jesu namn. Amen. Varsågod Axel som är ungdomsledare i Ekumeniakyrkan och sätt igång ditt gäng. Det går en väg mot framtiden. Det hörs en sång från himmelen. Där går ett folk från nöd och strid, från lidande till evig frid. Där går ett folk oändligt stort in i Guds stad genom dess port. De fyller himlen med sin sång. De sjunger evigheten lång. Vi sjunger ära till ditt namn för frälsningen du åt oss vann. Och hela himlen stämmer in, all makt och härlighet är din. Det står ett land i folkets mitt, i stora skar klädd i vitt, dess blod har tvättat skara ren och gett dem del i frälsningen. Och Kristus helar varje sår och stilla tolkar varje tår. Han mättar hunger, släcker törst, visar den kärlek. Hela himlen
faller ner, förundras över vad de ser, och skaran växer som tillber, och sången stiger mer och mer. Jag förundras av din kärlek och din godhet emot mig. Du omsluter med din närhet. Tack för du är alltid nära.
Ondskans fasor skrämmer ska vi här i kyrkan sjunga en sång utav Christer Christer Hultgren i Karlskrona. Det är sången Jag vill ge dig och Herre min lovsång. Och texten får ni i rutan. Jag citerar lite från den andra versen. Endast du Herre äger min sång, och i himmelens gyllene salar ska jag prisa dig evighet lång. Det är inte bara här på jorden som vi får prisa Jesus, utan livets bröd, det räcker ända in i evigheten. Och du som vill vara med och stödja kyrkorna, du får ett swishnummer. Så du får gärna skicka in din gåva. Vi är väldigt glada och tacksamma för alla som bidrar så att den här verksamheten kan fungera vidare. Now
Som vi har hört, temat för den här söndag är livets bröd. Och jag ska läsa en väldigt känd berättelse. Och en av de stora undren som Jesus gjorde. Och det finns i Johannes evangeliet kapitel 6, verserna 1-15. Sedan for Jesus över till andra sidan av Galileiska sjön, eller Tiberias sjön. Mycket folk följde efter, därför att de såg det tecken han gjorde genom att bota de sjuka. Och Jesus gick upp på berget och satte sig där med sina lärjungar. Det var strax före judarnas påskhögtid. När Jesus lyfte blicken och såg att så mycket folk var på väg till honom, sade han till Filippus: "Var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta?" Det sade han för att pröva Filippus. Själv visste han vad han skulle göra. Filippus svarade: "Det räcker inte med bröd för 200 denarer och de ska få en bit var." En av lärjungarna, Simon Petrus bror Andreas, sade: "Här är en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men varför slår det till så många?" Jesus sade: "Låt folket slå sig ner." Det var gott om gräs på den platsen, och de slog sig ner. Det var omkring 5000 män. Jesus tog brödet, tackade Gud och delade ut åt dem som låg där. Och likaså fiskarna så mycket de ville ha. När de hade ätit sig mätta, sade han till lärjungarna: "Samla ihop bitarna som har blivit över så att ingenting förfars." De samlade ihop dem och fyllde 12 korgar med de bitar av de 5 kornbröden som hade blivit över när de ätit. Då människorna såg vilket tecken han hade gjort, sade de: "Detta måste vara profeten som ska komma hit till världen." Men Jesus, som förstod att de tänkte tvinga honom med sig för att göra honom till kung, drog sig undan till berget igen i ensamhet. Som sagt, vi har läst här i Johannes kapitel 6. Det är en av de stora undren som Jesus gjorde. Och Jesus samlade alltid många människor kring sig. Och det var för att han botade de sjuka. Det var för att han hade en fantastisk budskap för människorna. Saker som kanske ingen hade hört tidigare. Det var det som Jesus undervisade människorna. Och det var därför som många människor sökte sig till Jesus, för att höra vad han hade att säga. Och här i berättelsen, det var när detta hände, då var det påsktid. Och det var många människor i rörelse. Påsken brukade samla många människor då. Och när Jesus såg alla de här människorna som var alltså på väg till honom, det är som att han fyllde som medlidande. Särskilt för att han insåg att de skulle bli hungriga och att man skulle behöva mat för att kunna liksom inte kanske svimma eller må dåligt i det vädret kanske, eller där de var. Just i texten står det att det var 5000 män som var där. På den tiden brukade man ju bara räkna männen. Kanske för att man såg eller insåg eller trodde så att mannen på något sätt var huvudpersonen i familjen. Man räknade bara männen, men här tror jag det var säkert fler än 10 000 människor om man räknade kvinnorna och barn. Och Jesus frågade Filippus så här. Filippus var en av lärjungarna, en av de 12 lärjungarna. "Var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta?" Och det här var en väldigt bra fråga. Och jag tänker på Filippus, han blev säkert mycket stressad och pressad med den här frågan.
Kanske han också kände ett ansvar här. Nu måste vi skaffa någonting att äta för så många människor. Men hur ska vi fixa det? 200 denarer. En denar var liksom en dagslön på den tiden. 200 denarer idag skulle jag motsvara flera tusen kronor. Var ska vi hitta de här pengarna? Och var ska vi köpa så mycket mat till så många? Och Jesus fick just det här svaret ju. Vad ska vi göra? Det räcker inte med det vi har. Men vad gjorde Jesus åt situationen här? I en pressad och stressad situation. Det kommer en annan lärjunge, står det, som heter Andreas. Och han kommer med en pojke. Som att detta skulle vara lösningen. Att komma liksom med en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar med sig. Och liksom reaktionen kan vara ganska givet. Var liksom de här 5 kornbröd och de här 2 fiskarna. Det räcker inte för att liksom ge mat till så många människor. Fler än 10 000 människor. Det står att Jesus sa inget mer än att ta brödet, ta fisken, tacka Gud. Och sen står det att han delade ut åt alla. Alla liksom fick mat, alla fick äta av brödet och fisken. Alla liksom fick mat i sina magar. Och de kunde vara lyckliga och glada. Men också de förundrade sig över detta. Och vi vet inte riktigt hur det gick till det här. Att de här kornbröden liksom blev fler och fler, liksom fiskarna. Och det står till och med att det blev över. De fyllde efter 12 korgar med bröd. Så det undret som Jesus gjorde var så på det sättet att alla blev mättade och det också blev över. Men någonting hände här efteråt. Och det är så här att folket blev så glada, så lyckliga med det här. Att de tänkte så här, nu har vi en kung här som kan ge oss mat varje dag. Kanske vi behöver inte arbeta eller anstränga oss. Jesus ska bli vår kung. Och de ville tvinga sig honom, alltså med våld, och göra honom till kung med våld. Och det var någonting här som inte stämde riktigt. Jesus ville inte bli kung på det sättet. En mäktig och mänsklig kung. Utan han hade kommit till världen för något annat, något djupare. Ibland tycker jag vi också kan fråga oss i vissa situationer när vi går igenom problem och svårigheter i livet. Kan vi också undra oss så här, ja, hur ska vi göra i den här situationen? Eller vad ska vi göra i den här situationen? Och vi kan ställa oss den frågan när vi står inför saker vi måste lösa och inte riktigt vet hur vi ska göra. Det är ganska lätt att bli stressade och se problemen som stora berg. Och vi ser det som någonting omöjligt att lösa. Vi ser i den här berättelsen att lärjungen Andreas kom med lösningen. Och det var en pojke. Som egentligen kanske, det var inte så mycket till lösning. När man såg det med mänskliga ögon. Men han tog den här pojken till Jesus. Och det gjorde han rätt. Att ta pojken till Jesus. Och Jesus liksom kunde göra någonting av det här som såg så litet ut, kunna förvandla det till mat till så många människor. Och vi får också göra på samma sätt. Komma till Jesus med hela vårt liv, med allt vad vi har. Särskilt i de situationer när vi inte riktigt vet hur vi ska agera. När vi känner oss stressade och pressade. Då vill alltid Jesus sträcka oss sin hand och hjälpa oss.
Och det står så här i Efesierbrevet att han, alltså Jesus, förmår göra långt mer än vi kan begära eller tänka. Alltså Jesus har den makten att kunna göra ju mycket mer än vad vi kan begära, önska eller tänka. Den här berättelsen slutar inte här, utan det fortsatte. Och vid slutet där står det så här att Jesus, han talade sen om sig själv. Han sa så här att jag är livets bröd, sa det till folket. Den som kommer till mig ska aldrig hungra, och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Och det ligger här någonting djupare, någonting som verkligen går in i vårt innersta. Att Jesus är mycket mer än en profet, mycket mer än en god förebild. Utan Jesus har med själva livet att göra. Det är bara Jesus som kan ge oss livet. Det är bara Jesus liksom som kan mätta det som inne vi hungrar efter. Ja, vi människor har olika behov. De kan vara fysiska, de kan vara psykiska. Och de här behoven måste vi tillgodose för att vi ska må bra. Till exempel en av de sakerna är att äta. Vår kropp behöver äta. Liksom det finns andra behov som vi behöver också tillgodose för att må bra. Och till exempel är det här att få kärlek. Att känna närhet. Att känna beröring. Att veta att någon älskar mig. Ja, Jesus, han ger oss det som vi behöver. Och det som han ger, det håller. Han ger oss kärlek. Han ger oss tro. Han ger oss hopp. Och dessa saker håller för evigt. Jesus är livets bröd också som blev brutet för oss när han dog på korset. För att vi skulle få liv. Och ja, nu var det ett tag sedan vi firade nattvard tillsammans. Men när vi firar nattvard, när vi alltså minns det som Jesus sa, att tänka på honom, att det här med brödet liksom är hans kropp. Och vinet är hans blod. Det finns en hemlighet, ett mysterium brukar man säga, men också någonting konkret, att Jesus är det vi behöver. Jesus kan ge oss det som ingen eller inget annan kan ge. Och det är frälsning. Frälsningen. Det är syndernas förlåtelse. Syndernas förlåtelse för att vi ska ha frid med Gud, frid med oss själva och frid med andra. Och det som också han har lovat är att ge oss ett evigt liv. De här sakerna, frälsningen, syndernas förlåtelse och ett evigt liv, ingen annan kan ge. Det är bara Jesus som kan ge det. Vad behöver vi göra då? Det vi behöver är att komma till Jesus, liksom den här pojken kom till Jesus med allt vad han hade. Vi får komma till honom. Och Jesus har sagt så här att den som kommer till mig ska jag inte visa bort. Och vi får öppna vårt liv, vi får öppna hela vårt jag och överlämna oss till Jesus idag. Amen.
Två berättelser i den här gudstjänsten där Gud och Jesus mättade fysiska behovet, Israels barn i öknen och den här tusenhövdade skaran vid Galileiska sjön.
Men det är inte bara det fysiska behovet, utan det är också det andliga behovet. Och Leslie var inne lite grann på det här, att innan påsken så säger Jesus att hans kropp kommer att brytas sönder, så som han demonstrerade med ett bröd och delade ut till lärjungarna. Och hans blod skulle ges precis som han delade ut vinet. Och vi får ta emot det här och tacka honom. Jesus är livets bröd. Inte i första hand då för den fysiska människan, utan för den andliga människan. För att vi ska få bli befriade, lösta ifrån synden och få vandra tillsammans med honom. Och vi ska ta en liten stund här och tacka honom och be. Och jag vill tända ett ljus här. Jag vill tända två ljus, men jag tänker på situationen när det gäller pandemin och covid-19. Och det är väl en hel del som har fått vaccin och känner tröst och hjälp via det. Men det krånglar också lite grann. Och vi får be om Guds hjälp när det gäller olika situationer. Och han har lovat att svara och gör det också. Vi har ett barnbarn som heter Alice, och hon ringde i veckan och var så väldigt glad. Det är nämligen så att hon har haft en tumör i hjärnan som inte gick att operera bort. Hon har gått igenom behandlingar nu under 4 års tid, och nu hade hon varit och röntgat så fick besked att tumören var helt borta. Och därför så vill jag också tända ett ljus av tacksägelse för att Gud är med och hjälper. Vi är glada för läkarna och sjukhusen som kan hjälpa i många situationer, men vi tror också att Gud är med och välsignar, och det vill jag tacka honom för. Tack Herre för att du är med i livets olika situationer. Tack att du var med i Israels barn, den här miljonskaran i öknen under så lång tid. Och du gav dem bröd ifrån himlen för deras fysiska behov, Herre. Tack för den här skaran som var samlad i närheten av Galileiska sjön, Herre. Tack att du undervisade dem, men du mättade också deras fysiska behov. Herre, vi får be för världen och för situationen idag. Du vet att vi har drabbats väldigt hårt av den här pandemin, men vi ber om din hjälp. Vi ber om välsignelse över hela sjukvårdsapparaten, varenda människa som arbetar där. Vi ber om välsignelse över vaccinproduktionen och sprutorna som successivt delas ut. Tack att du är med. Men Herre, jag vill också tacka dig för att du hjälpte vårt barn. Tack att vi får prisa dig för att du välsignar och hjälper, och tack att vi får ära dig för att du är med i varje livssituation. Och så vill jag välsigna er allesammans och oss tillsammans. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och så vill vi tacka alla er som har tittat och lyssnat på det här och önskar er Guds välsignelse. Och det blir nya gudstjänster framöver på olika sätt. Och det är värdefullt att ta vara på även livets bröd. Vi behöver det för vår andliga människa. Hosianna i höjden.
Ditt namn.